Och i det här fallet så finns det också flera alternativ på vad man kan handla. Så vi skriver så här, svar. Det finns, och så gör jag ett litet tomrum här. Alternativ. Och så sen skriver jag in hur många alternativ det finns sen. Vi kan börja med alternativ 1. Det är ju att man då handlar två stycken chokladbollar. Eftersom varje chokladboll kostar 10 kronor, så 20 kronor. Det måste vara två chokladbollar. Och de här fyra xen kan jag skriva då som fyra äpplen. Eftersom varje äpple kostar x, så 4x kan ju vara då fyra stycken äpplen. Så två chokladbollar och fyra äpplen. Sådär, alternativ 2. Vi håller oss till de här två chokladbollarna. Och sen tänker vi oss att man istället handlar två stycken äpplen, så blir det två stycken x. Och en macka är ju 2x, så två stycken äpplen och en macka tillsammans blir 4x. Så då ska vi inte ha och där, utan bara ett kommatecken. Två chokladbollar, två äpplen och en macka. Det är alternativ 2. Sen har vi ett alternativ när man handlar två mackor. För om en macka är 2x så måste två stycken mackor vara 4x. Så vi har alternativ 3. Det är två chokladbollar. Och två, skriva med siffror här från att vi gjort det hela tiden. Två mackor. Sådär. Okej. Då har vi väl alla de här alternativen som är möjliga. Kommer ni på något ytterligare? Så här då så skriver jag tre alternativ. Så.